då var vi igång igen. Härligt. Ja. Den här gången så ska vi prata om svårigheten, utmaningarna att mäta digital framgång. Och det finns ju många perspektiv och vinklar på det här, men vi kommer göra det utifrån, som vanligt, customer experience då. Det är ju ofta så att när ett företag digitaliserar och man har kanske en första uppföljning utav där man ska utvärdera siffrorna, så ser man fantastiska resultat man har. Man tittar på siffror som hur många interaktioner man har undvikit, hur mycket timmar man har sparat kanske. Men man kopplar sällan upp helheten kring det här, att man mäter sällan hela kundresan. Och det finns också massa andra utmaningar och situationer som vi har stött på där. Jan, vad känner du inför det här med att mäta automatisering? Det är ett väldigt svårt ämne, och det är ju lite grann så att när man börjar mäta och börjar analysera det man mäter och göra det på ett konstruktivt sätt, så upptäcker man ju hela tiden nya vinklar och nya dimensioner. Men just det som du var inne på är ju ganska intressant, att just om vi fokuserar på det här med automation, så ser ju vi att en del kunder som automatiserar till exempel med en chatbot eller liknande mäter framgång lite i form av att den har hanterat så här många potentiella interaktioner och det är lika med så här många timmar. Ja, och räknar vi vinster på precis, det där. Och det har vi sparat. Och då, precis som du var inne på också, det här med att då har man inte tittat på hela kundresan. Dels har man en ganska låg förståelse ibland kring vad hade den här interaktionen kunnat ta vägen om det hade suttit en person som är väldigt duktig på att till exempel sälja. Att kunna förstå en persons behov, historik och lyfta det ärendet till någonting helt annat. Vi säger ju inte att vi inte ska automatisera alls, utan det är en bra sak. Men man måste också kunna följa upp det och veta vad man ska skruva på. Exakt. Konfigurationen. Liksom. Ja. Och det här är ju intressant, för här skulle man kunna jobba med lite A- och B-test och säga att en viss mängd av de här interaktionerna, de låter vi den här botten ta hand om till exempel. Och en annan del låter vi gå till en person som är väldigt duktig på att exempelvis ta reda på en kunds fulla potential och behov och så vidare, och jobba med merförsäljning. Vad blir skillnaderna där? En annan dimension är ju till exempel lojalitet. Vi kanske automatiserade och upplever det som att den här kunden fick hjälp enklare och snabbt. Men hur påverkar det den här kundens framtida engagemang? Det är ju oftast för kort tid för att kunna säga någonting om. Och många gånger har man inte ens haft med den dimensionen i sin uppföljning och det man mäter. Vi brukar ju som vanligt ta några exempel från när vi själva är ute och snubblar runt på internet. Har vi något bra eller dåligt exempel på det här? Ja, men vi pratade ju med en kollega eller en kompis på lunchen idag som är engelsman, och han behövde byta bank. Och han hade tittat runt på lite olika banker, och så visade det sig att en av bankerna hade personer som live där och då kunde hjälpa till. Antingen både via chatt eller via video. Som gjorde att du fick en kontakt med banken även om du inte var på ett fysiskt bankkontor. Och du fick se en person som gjorde att du faktiskt började bygga någon form av förtroende. Och han sa att det där var avgörande. Och det är klart att om du automatiserar där istället och glömmer bort den här möjligheten, då kanske du tappar den kunden. Ja, men i det här fallet så kanske det var automatiserat. Men det kanske var så pass bra konfigurerat så som vi skulle förespråka, att man behandlar inte alla kunder likadant, utan kanske har systemet märkt att det här är en kund där vi har hög konvertering. Han är en lönsam kund, han vill vi gärna ta en messengerkontakt, medan det kanske finns 10 kunder bakom honom där man har identifierat hans beteende på webben, att men det här kan en bot hantera. Just det. Och vi har varit inne på det lite grann när vi har haft några tidigare spaningar kring AI och automation. Just det här att om en kund har frågor kring ett erbjudande eller om en kund är missnöjd och kanske vill lämna, så måste ju vi förstå vem den här kunden är. Vad har den här kunden för engagemang med oss idag? Och historik, har det varit en lönsam kund eller en kund vi är rädda om? Eller vad har den här nya potentiella kunden för familjesituation eller livssituation som gör att vi kanske kan få en långsiktig relation om vi faktiskt bara tar ett litet ögonblick
slutögonblick för en mänsklig kontakt istället för automation. Så att det här finns ju massa olika perspektiv på det här, men att försök titta på, som du var inne på, hela kundresan. Jobba med A- och B-test. Vi ser, okej, vad händer när vi automatiserar kontra vad händer när vi kanske delautomatiserar och lägger till den mänskliga kontakten där det är nytta och där vi har störst potential. Och sen givetvis följa upp med kunden med. Var du nöjd med din interaktion? Är det någon skillnad i kundnöjdhet mellan automatiserade interaktioner och live-interaktioner? Och vad händer med lojaliteten? Hur länge stannar man som kund? Beroende på vilken typ av bemötande man har fått. Intressant och många bra tips i ett ganska svårt och nytt ämne, eftersom det finns många rapportmallar och sånt som måste skrivas om för att kunna förstå siffrorna som kommer in nu under 2019 när mer och mer processer tack och lov börjar digitaliseras. Just det. Och det var faktiskt en grej som vi pratade om innan här som vi inte ska glömma bort. Och det är så att många gånger när man automatiserar en dialog så kanske man mäter, precis som vi sa, att den dialogen slapp vi. Men du kanske inte följer upp om den kunden senare ringde in. Nej, just det. Eller om den kunden kom tillbaka via en annan kanal. Så att den blev egentligen inte hjälpt, men vi räknade som att vi hjälpte till. Och så lurar vi oss själva lite. Så det finns den vinklingen också. Intressant. Anledning till att återkomma till det där under året när kvartalsrapporterna kommer in. Ja, just det. Ja. Ni får ha det så bra den här veckan, så ses vi igen snart när vi har något mer att prata om. Ja, härligt. Ha det så bra. Ha det gott. Tack, hej. Hej med er.